kurdiska militären säger nu att FNs fredsbevarande styrka i Libanon, Unifil, inte är en måltavla. Efter rapporter om att FN-styrkan återigen beskjutits under kvällen. Unifil uppgav att deras soldater såg hur en israelisk stridsvagn öppnade eld mot ett av styrkans vakttorn i södra Libanon. Här i Sverige har en man i 20-årsåldern hittats skadad efter larm om skottlossning vid en bensinstation i Osby i Skåne under kvällen. Han är förd till sjukhus men blir dock svårt skadad. Han är ingen misstänkt. I Stockholm har det inträffat 16 våldsdåd på 16 dagar, det rapporterar P4 Stockholm. Det handlar om allt från sprängningar i portar till skott mot lägenhetsdörrar. Men enligt kriminologen Sven Demat behöver inte nödvändigtvis vara början på en större våldsdåd, utan det kan snarare handla om tiden på året. Det är egentligen inte tyvärr ovanligt att det är